Finansmannen och miljardären Christer Eriksson har anträffats stöd. Det var måndagen den 27 juni som Christer Eriksson försvann på havet utanför Mastrand. En tom båt upptäcktes drivande i vattnet och ett massivt räddningspådrag inleddes. Men ingen hittades och räddningspådraget avslutades redan samma eftermiddag. Dagen efter upprättades en anmälan om en försvunnen person. Igår under lördags eftermiddagen hittades Christer Eriksson avliden. Thomas Fuxborg på polisen region väst berättar att en kropp påträffades i vattnet vid Lilla Sillesund strax utanför Mastrand. Polisen uppger att det inte finns någon misstanke om brott.